I Sverige flyttar över 1 miljon personer varje år. I snitt gör vi det 11 gånger under våra liv. Att spara till ett boende borde därför vara lika viktigt som att pensionsspara. Som bosparare i HSB lägger du varje månad undan pengar till en kontantinsats. På så sätt samlar du poäng som ger förtur till våra nybyggda bostadsrätter över hela Sverige. Samtidigt som det även ger förtur till våra hyresrätter. Du kan spara på konto, i fonder eller både och. Och pengarna du sparar är givetvis dina. Du kan göra det åt dig själv eller åt närstående, som ditt barn. Och sparandet kan även överlåtas. Som Sveriges största bostadskooperation ägs vi av våra medlemmar. För att bli medlem betalar du därför en andel vid inträde. Efter det betalar du bara för ditt medlemskap. Börja bospara hos HSB. Du är med.